dig it, do that. Nej, vi ska sida. Vi vill lyfta två personer. Personen är Erik Saget. Det är Frida. Tack för allt. Tack för all tid och energi du lagt ner på våra sociala medier samt dina fina videor. Han är med. Han är med. Ett, två, tre! Du blev. Känslan. DJ här. Vi känner honom. Och sist men inte minst, Kristina. Vänta, vänta, måste Instagramma. Ja, oj. Jag vet inte. Nej, men alltså, man inte. Jag blev ogift, jag blev utkommad. Jag kan bli ogift. Alla har kämpat sig tillbaka till träning och match, och det är Anna! Bra jobbat! Och bland de bästa i Sverige, mina damer och herrar, ge dem en stor varm applåd! Fantastiskt. Bra. Jag tog 1, 2, 3. 1, 2, 3.